stanna nummer, för jag har alltid tjejnummer. Hallå? Oh my god! Shit. Det är alltid jag säger hur det är. Oh my god. Gott ju. Ah. Det var så, ja. Hello. Nu är det fett. Det här är Chewbacca, sko. Oh my god! Yep. Har jag haft av från det? Jag hittar bättre för. Jag lägger mer i det. Jag lägger mycket mer i det. Det är mer i kåken. Jag travar djupare. Ja. Jag tittar fram. Det är en Chewbacca på den. Det är jättebra. Good. Mom.